En annan sak som har pågått här nu ganska länge, det är ju rättegång mot Madsen. Det har inte undgått någon. 10 dagars förhandlingar har det varit. Och nu är det slut kan man säga på själva förhandlingsdelen. Nu liksom har åklagaren lagt fram det han har att berätta. Mm. Så nu är det bara slutpläderingarna kvar där de ska då åklagare och försvaret ska liksom sammanfatta sina linjer. Och när är slutpläderingarna? Det är om inte den här veckan utan nästa vecka tror jag. Okej, sammanfattningsvis, det har inte varit något totalt genombrott så att man har baxnat och sagt ja, han är självklart skyldig. Så har det inte varit, utan det har ju lagts fram den här indiciekedjan. Och fortfarande så är det ju så att man kan inte avgöra hur hon dog. Men för att sammanfatta det hela kan man säga att läget är ändå ganska besvärligt för Madsen, det får man nog säga. Mm. Nikolaj Linneball, advokat i Köpenhamn, har följt den här rättegången för fyrans räkning. Nikolaj, vad säger du? Är det något som har överraskat dig i den här rättegången? Jag tror att det som har överraskat mig mest är att åklagaren i den här indiciekedjan har varit nödsakad till att framlägga alla de här hemska videorna som spelar upp i rätten. Precis vad de här videorna skulle innehålla, inte bara att dokumentera att de finns på hans dator. Men kan det vara så då att åklagaren försöker bygga upp en sån en motivbild som är väldigt känslostam och fruktansvärd i brist på faktiska bevis på att hon har blivit mördad? Ja, men det är ju det. Alltså, vi har ju de här två positionerna. Va? Vi har ju försvaret som säger att det var en olyckshändelse. Han har ändrat förklaring, ja visst, men det är fortfarande en olyckshändelse. Och så åklagaren som måste bevisa ju utan tvekan att det här var ett mord. Och så måste han ju visa varför mördar man någon. Det måste gå på den här indiciekedjan. Så det har varit nödvändigt för honom, känner han själv, att han måste lägga fram allt det här. Mm. Hur tycker du att den här tesen håller då? Alltså, jag ser ju för live-rapporteringen att man kan ju förstå den röda tråden för åklagaren. Och Madsen har ju förklaringsproblem med de här skiftande förklaringar han har kommit med. Och det har ju varit lite process också som har förvånat lite. Mm. Vad tycker du att man har sett av Madsens personlighet under de här dagarna? Ja, alltså, det var det som jag pratade om, att man har sett lite process som är lite ovanligt. Vi fick ju dokumenterat helt i början den här medicinska rapporten som säger att Madsen han ljuger. Alltså han har en personlighet som ljuger. Och det förstår man som advokat kanske inte att försvaret tillåter det att komma precis för han gav sin förklaring. Mm. Nu återstår ju slutpläderingarna om en dryg vecka. Hur tror du att försvaret kommer lägga upp sin plädering? Försvaret kommer att gå på den här ubåtsexperten, att hon inte har något koll på små privatbyggda ubåtar. Och därför så är det Madsens förklaring som man får lägga till grund om att det här var en olyckshändelse. Och de inte kan bevisa det, och det som du sa förut. Vi har ju ingen orsak på döden, men vi har inte kunnat hitta den sedan kroppen var styckad som den var. Mm. Tack så mycket Nikolaj för att du var med. Ja, det blir väl så att min gissning är att försvaret kommer att gå bortse från den här motivbilden man har målat upp. Därför att om vi ska vara riktigt krassa så finns det ingen koppling mellan de här videorna som åklagarna har visat och det som hände Kim Wall. Att det visar på hans personlighet. Ja, precis. Och det är det som åklagaren försöker göra. För att sammanfatta, åklagaren försöker bevisa här har vi en sexgalning. Ja. Alltså har han mördat henne. Just det. Men alltså det låter ju absurt som en vanlig människa utanför rättssystemet på det sättet som inte, så låter det helt absurt. Du har alltså en kvinna som har blivit styckad av en man, och det vet vi. Och att han då inte skulle dömas för mordet. Jag förstår ju det juridiska, men känslomässigt så går det ju inte ihop. Jag tror han kommer dömas för mord, men man ska svära ostraffat eller vad det heter.